God morgon och välkomna tillbaka till en ny video. Här har vi en liten pik. Va? Har du... Jag har ju bäddat här i morse och nu är det ju... Ja, det är bara en liten korv här. Det har gått en vecka och 3 dagar nu sedan Stina flyttade in. Och det går så himla bra just nu. Alltså, jämför man med hur de första dagarna såg ut jämfört med nu... Det är jättestor skillnad. Det är många som har frågat om uppdatering och ja, men jag kan bara lite smått säga att det går bra. Vi tar det som sagt i långsam takt för att jag vill inte liksom tvinga på dem någonting, utan det får gå långsamt. Det får tas i sin egen takt så att de liksom ja, får lugn och ro och tid att vänja sig vid varandra. Sen 3 dagar tillbaka så har vi dem i samma rum. Förut har vi ju haft en så här kompostgaller. Ja, vi har satt upp ett kompostgaller mellan olika rummen så att de har inte fått vara i samma rum, men de har liksom kunnat se varandra. Men nu har vi kommit så långt att de kan vara i samma rum. De har inte riktigt börjat typ leka med varandra eller gosa med varandra eller någonting sånt som man ser som är så gulligt på YouTube. Men ja, de funkar ihop. Nu däremot är vilddjuret Stina. Jag har stängt dörren in hit för att hon är helt crazy bananas. Den här katten, hon är överallt och ingenstans och det är bara... Hon snor saker, hon försöker rymma, hon klämmer sig igenom saker och alltså... Det har varit mycket de här senaste dagarna kan jag säga. Sen så är ju morsan här också så att... Det har ju underlättat väldigt mycket. Vi har kunnat, i alla fall i början, ta ett varsitt djur och umgås med så att ingen ska... Behöva känna sig ensam. Men just nu är hon utstängd för att, om ni ser här i hallen, jag håller på att renovera lite. Jag och morsan målade om här igår, första lagret. Så jag tänkte att jag ska måla andra lagret nu. Och då kan Stina inte vara här inne för att hon kommer säkert hoppa ner i färgen, springa runt överallt. Så har man liksom grön färg typ överallt. Så därför får hon inte vara med just nu. Men Alvin är ju fett chill, han ligger bara på sängen och väntar. Ja, inte nu, bara för att jag säger det så ska ju du... Ja, var ska du någonstans? Det tråkiga är att jag, när jag skulle börja filma den här vloggen, alltså starten på den här vloggen, det som ni har sett nu, då raderade jag ju hela minneskortet. Och jag har ju filmat när vi målade det första lagret här. Alltså vi har ju tagit bort lister här längst ner, överallt. Så listerna är borta. Här kan vi se en av de gamla tapeterna. Grön, blommig eller bladig eller vad man ska säga. Och den här tapeten var beige innan vi målade den. Jag har ju filmat förebilder och de har jag redan lagt in på datorn. Så att det kommer ni få se hur det såg ut före jämfört med sen när vi är klara. Men ja, som sagt, jag råkade radera de filerna när vi målade första lagret här. Jag ser dock nu att morsan inte har varit jätteduktig på att slipa ner allt spackel. Man ser ju alla fläckar och sånt här. Uh-oh. Det här måste jag typ göra nu innan andra lagret. Kolla. Här är spackel. Ja, ni ser ju på väggen. Alltså man ser ju vart det har spacklats. Det är ju... prickar överallt. Sen så tapeten är ju som den är, men så får det vara. Det här är lite mer som en tillfällig makeover. Vi ska ju tapetsera den här fondväggen också. Jag tycker ju den här tapeten, förlåt, den är så ful. Och det var det som gjorde att jag kände att jag måste göra om i den här lilla hallen. För att jag tycker tapeten är så fruktansvärt ful. Det här är mer bara så här en snabb tillfällig lösning för att ja, jag ska få lite min prägel på huset. Jag har ju bara gjort om i mitt sovrum och det är typ det jag har gjort. Jag känner att speciellt nu när det är vintertid och när morsan är här på besök och kan hjälpa till, då jag vill passa på att göra lite små fix inomhus. För sånt vill man inte riktigt ta tag i på sommaren, då vill man fixa saker som ska göras utomhus.
Ska vi klippa klorna på dig sen? Ska vi klippa klorna på dig? Ja, vad kul! Ja, du behöver nog inte slipa klorna tror jag. Eller vad säger du? Eller vad säger du? Ska vi klippa klor? Ja, nej, hon kommer attackera hans så snart. Har din kompis här? Det är din kompis här. Ja, akta svansen här nu. Vad gör hon? Tokigt. Oj, oj, oj. Akta så du inte får en svans i ansiktet, Sina. Den går fort, den där. Ja, den går fort. Andra lagret färg är klart. Jag tror att vi nöjer oss så här, faktiskt. Då ska vi ta och dra bort alla tejpbitar och grejer. Det är också lite satisfying att göra. Nej! I'm so sorry. Är den? Ja. Duktig kille. Det blir så långa klor här. Och det är ju hon också. Nej, vet du? Nu låter vi han vara. Vi klipper klor. Stina, nej, bort med dig. Så bra. Duktig. Är det du, snälla? Vet du vad? Är ni klart? Är ni klart? Är ni klart? Oj! Oj, satan! Är ni duktig? Är ni duktig? Nu är det dags för oss att tapetsera den här väggen. Morsan grundmålade igår så att det inte ska synas igenom lika mycket. Och som ni kanske hör, är det någon som är instängd här? Ja, och vill ut. Hon är ju vild och galen så att det går inte att måla och fixa med henne här. Hon kommer bara vara överallt och ingenstans. Där, då är vi klara. Det blev så himla bra. Det ska upp små smala lister här på varsitt hörn sen också. Men ja, wow, nu ska vi släppa ut det här odjuret. Nu kommer vi säkert springa ut här. Hej! Sitter du och mjauar? Mau, mau, mau hela tiden. Vad händer här? Tokigt. Det är tokigt. Och lakan! Oj, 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 vad händer? Vad händer? Oj, oj, oj! Nu kommer vi tröskeln. Vad roligt! Nu kommer Alvin. Ja. Vill du också vara med? Du är lite tung att bära. Au! Det var väldigt gott. Ja. Den kanske inte var så bra den här. Ja. Här ligger du på bordet. Vad gör du för något? Du är ju för söt. Håller ni två på och busar? Ja. Det gör ni, det är fan överallt alltså. Vad gör du? Hej! Ja, vad händer Alvin? Är hon galen? Är hon galen? Aj, aj, aj. Du är ju för söt. Kan man tänka sig, här har man köpt massa leksaker till dig, men toalettrullen var det absolut roligaste. Oj!
då? Vi kan leka tillsammans. Ja, men gå och lek med henne då. Jag gör det. Dog du nu? Har du lekt färdigt? God morgon igen. Det har faktiskt gått ett par dagar sedan vi hördes sist. Jag har velat spendera tid med min mamma när hon har varit här för att, ja, jag träffar ju inte min familj lika ofta längre. Så därför kände jag att jag inte ville filma så mycket och fokusera på att jobba, utan jag ville umgås med henne liksom utan kameror och sånt. Det har gått ett par dagar sedan vi hördes sist, men ja, hallen blev ju klar. Jag är så sjukt nöjd med resultatet. Alltså, hallen känns nu mycket ljusare, det känns mycket fräschare och jag känner mer att det här är liksom jag. Det är färg, det är glatt, det matchar mer med mitt sovrum också, det blir en bättre kontrast och ja, jag är bara så himla nöjd med resultatet. Och som sagt, det här var ju inte direkt någon så här stor renovering eller vad vi ska säga, utan det blev en snabb grej som vi gjorde medan morsan var här på besök. Sen är det såklart mycket mer saker jag vill göra i den här hallen innan jag känner att det här är helt klart. Om ni tittar upp här så kan ni se taket har flagnat typ överallt. Så taket vill jag ju skrapa och måla om då. Varför det har blivit så här inne har jag ingen aning om. Det är flagnat i taket här i den här lilla hallen och i sovrummet som Solomon och Melina hade förut. Jag vet inte om det är för att det inte har blivit underhållet där eller om det... I don't know. Sen vill jag också såklart måla om alla dörrar här. Den här dörren leder ju in till ett förråd / grovsopor och återvinning och sånt. Här är det kaos. Jag tror att den här dörren bara är målad en gång för den är så sjukt flammig. Ser ni? Man ser ju liksom igenom allting. Och så är det många ställen då det har blivit så här färg som har runnit. Här också. Och ner här. Alltså det är inte bra målat, om man säger så. Ja, ni kan ju se dörren här också. Den är jätteflammig. Det är som att de bara målat ett lager och bara, ja, så här ska det vara. Och sen så har jag ju dörren i mitt sovrum också. Den är lite bättre målad, men som sagt, fortfarande lite flammig och sen så tror jag att den är jävligt smutsig också. Jag vet inte hur gammal de här dörrarna är, men de är säkert många år gamla. De här dörrarna väger typ, alltså jag skulle inte överdriva om jag säger att de väger typ 70 kilo. De är så sjukt tunga och jag vill ju gärna ta ner de här för att skrapa dem och restaurera upp dörren och sen måla om dem. Men det är ingenting jag klarar av att göra själv, för knappt jag och Solomon kunde få de här dörrarna på plats och få av och sådär. Alltså det är så sjukt tungt. Här skulle man ju gärna vilja skrapa upp eller typ laga på något sätt. Det är ju liksom lite sprucket här och var. Jag tror det absolut bästa och finaste blir om man skrapar hela dörren och börjar om från noll. Och sen så har vi ju alla dörrkarmar är också väldigt flammigt målade. Så det ska jag också ta och måla om någon gång. Två saker till innan jag är klar med det här rummet. Det är att garderoberna ska ju bort. Jag tycker ju de här är sjukt fula. Och dessutom så har jag typ knappt någonting i dem. Jag har inte ens fyllt... Ja, men de här två garderoberna har jag fyllt till hälften typ. Så det kan man få plats i en garderob. Den här är lite mer kaos. Den här är liksom saker som ska rensas ut och fixas. Jag har länge letat efter någon antingen smal byrå eller någon gammal garderob eller någonting som man kan ha här. De här garderoberna matchar inte så bra in till huset tycker jag. Allt är ju så gammalt och mer, vad säger man, former på. Inte det här IKEA, det är liksom rakt upp och ner fyrkantigt. Jag gillar inte det. Utan det ska vara lite mer former och lantligt. Sen så är ju de här garderoberna så sjukt djupa.
Så jag har ju inte jättemycket plats här från när jag spelar. Alltså, det får ju plats, men ja. Jag gillar inte att de är så pass djupa och att de ser ut som de gör. Jag vill hitta någonting som är lite mer lantligt som jag kan måla om också. Och det absolut sista är att jag funderar på, jag vill ju måla dörrkarmarna. Jag vill inte att de ska vara vita, utan jag vill att de ska matcha tapeten och den här färgen. Så som jag har gjort här inne i mitt sovrum. Min tapet här är ju vit, fast med liksom rosa blommor, och så är det lite grönt i. Och alla lister är så här, vad ska man säga, dassrosa. Det ser alltid så dåligt ut på kameran. Men den här rosan passar liksom, den här rosan matchar liksom in till blommorna. Och det skulle jag vilja göra på de här listerna också, så att det matchar in lite mer. Men jag tror inte det blir snyggt om man målar den i samma grön som väggen. För det smälter in för mycket. Så antingen skulle man behöva måla de här antingen ljusare grön. Eller mörkare grön. Eller om man väljer någon färg från tapeten här. Typ någon rosa eller blå eller ja, någonting. Det blev en snabb fix, men det blev så sjukt bra. Och jag trivs mycket, mycket mer av att vara i det här rummet nu. Det gör mig glad, alla de här färgerna, det gröna, tapeten, allting. Och som sagt, jag kommer skriva allt jag har använt i beskrivningen här nedanför. Så färgkoden, vad tapeten heter. Det är väl typ det vi gjorde. Ja, färg och tapet. Här är det någon som ligger och myser. Åh, det är sovigt nu. Du har sovit nu, vad mysigt. Alltså jag älskar att hon är så här fläckig på magen. Det är så himla fint. Vilken lång kisse det var här. Va? Vilken lång kisse. Oj, oj, oj. Oj, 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 oj. Ja, hur går det med de här små djuren egentligen? Vad säger du? Vad säger du, Stina? Hur går det egentligen? Senast vi hördes eller sågs i en video, ni fick ju se första och andra dagen som Stina var här. Och ja, det var ju lite kaos då kan man ju säga. Men nu har Stina varit här i 2 veckor, exakt. Och det funkar jättebra. Hon och Alvin är typ bästa vänner och det är så skönt att det faktiskt har funkat, för att alltså, redan efter en vecka så kände jag typ såhär, men gud, det här kommer ju typ aldrig gå. De tycker om varandra väldigt mycket, de springer och leker dagarna långa, alltså det ska se, hela huset, de bara springer runt i hela huset, jagar varandra, Alvin jagar henne, hon jagar honom, och Stina har precis lärt sig hur hon ska leka med Alvin, för det var det som var svårt i början, för att Alvin, han är väldigt energisk och väldigt på när han leker med andra hundar. Alltså, han leker ju som hundar leker liksom. Och att leka så mot en katt som inte förstår liksom vad det är han vill. Det är ju det som har varit det största problemet. För att han är liksom för på och vill ju så gärna liksom bara in, rakt in och liksom börja leka och hålla på. I början var ju hon ganska rädd för honom när han gjorde sina utfall, för att han blev såhär, gud, nu ska vi leka. Men som sagt, vi har gjort ordentlig introduktion, det har tagit tid, men jag har ju som sagt, som jag sa i videon innan, hellre att man tar det långsamt och att det tar längre tid än att försöka liksom skynda på saker och ting. Nu håller de ju liksom på så här. De sitter och myser med varandra. Eller ja, han ska alltid lukta henne så mycket i rumpan. Men de sover med varandra, ni myser och ni leker med varandra, eller hur? Ja, och hon tycker om hans svans. Den är kul att leka med. Men som sagt, det tog tid. Det var jobbigt. Men jag hade ju tur att det här var inte planerat innan. Eftersom det var ju egentligen inte planerat att jag skulle skaffa Stina. Utan grannen hörde av sig och sa att hon hade en katt över som inte hade fått ett hem än. De planerade inte att de skulle ha kattungar, utan det blev så. Och då behövde de ju hem till de här kattungarna. Och det var ingen som hade ville ha Stina än. Det gick ju så himla fort från det att grannen hörde av sig till att jag faktiskt fick hem henne. Men morsan hade ju planerat att komma sedan långt innan. Och det var ju så perfekt, för hon kom ju hit 3 dagar efter att Stina kom hit. Och det var så himla skönt, för då kunde vi
dela upp dels träningen men också att vi sov med ett varsitt djur. Det var ju lite jobbigt att de första tre nätterna sova utan Alvin. Han fick ju sova själv. Han fick ju tillgång till resten av huset men fick sova själv medan jag och Stina sov i mitt sovrum. Och varför jag gjorde så var ju för att obviously Alvin är trygg här hemma. Han har bott här i ett år nu tillsammans med mig. Han känner till ljuden, han känner till lukterna och allting sånt. Han är ju liksom trygg här hemma. Medan Stina, allting är ju nytt. Det är ny människa, det är ny hund, det är ny, alltså nytt hem, nytt allt. Så därför kändes det ju självklart att jag skulle, att hon skulle få sova med mig då. För att känna den här tryggheten. Och det har funkat jättebra att göra på det sättet. Men det var ju såklart skönt sen när morsan kom också. Så att hon kunde sova med Alvin och jag med Stina. Och sen så under den här 1,5 veckan som hon var här så bytte vi djur ibland. Någon natt sov jag med Alvin, någon natt sov jag med Stina. Så vi bytte lite så att vi båda fick liksom, ja, sova med oss. Men en vecka och vi körde fortfarande såna här introduceringar. Vi satte Alvin i sele och koppel medan Stina fick springa fritt. Och ja, då kände jag kände att jag hade bättre koll på Alvin då genom att alltid ha koll på kopplet. Och vi tränade långsamt, såg till att han skulle lugna ner sig innan liksom han fick komma närmare katten. Och ja, det har tagit tid. Men som ni ser, resultatet har ju blivit jättebra. Det här trodde jag inte första dagen som hon var här. Jag trodde aldrig att de skulle ligga så här bredvid varandra. Men det gör de. Och de leker och busar tillsammans och sover tillsammans. Ja, det gör ni. Ja, det gör ni. Ja, du kan inte vifta så där med svansen. Hon vill ju leka med den då. Och du har fastnat. Vi sover tillsammans nu allihopa. Alla i samma säng. Ja, Stina ligger oftast på Alvin och myser och Alvin ligger in till mig och myser. Det blir trångt i sängen men herregud vad det är mysigt. Tusen tack för att ni har kollat på den här videon. Jag hoppas att ni har tyckt den har varit rolig. Mer djur och mer mys kommer i framtiden. Och mer renovering också, såklart. Hoppas vi ses igen i nästa video så hörs vi.